kasta in det i potten. Kan jag få... Vad är det för handslag vi har missat nu? Eller bara träffa Conny. Ja. Ja, det blir stort. Ja, bra. Givetvis så börjar vi med facit, alltså min rad vad gäller tippatoppen. Och då är det Super G damer. Sen har det några som har killgissat lite grann på sidan om, och så har Frida gissat ner en rad också. Men nummer tre är ju då facitraden. Men Tommy, om vi börjar med det, dina tankar. Jag är nöjd med att ha Rebensburg som etta. Den är ju på något sätt given. Ja, men den kändes faktiskt rätt given. Både utifrån lite historia och sådär, men också backens karaktär passar henne. Det går som sväng i sväng, ganska tufft, lite krön. Det gäller att vara lite tekniskt sådär. Jag tror också hon är vass där. Hon var, jag tycker hon ser het ut. Sen Schifrin kommer vara bra med att slåss. Sen har jag två hemmahopp där, trean och fyran. Lite skrällda med Lara Got. Hade det varit oddsmässigt så hade nog ingen haft med den där. Men jag tror hon kan lyfta på hemmaplan. Hon har ju fallit bak nu för tiden, är en topp 15-åkare. Medan som förr i tiden var den naturliga drottningen. Men jag tror Schweiziskorna kommer in på hemmaplan där. Sen var Weirater, henne var jag lite osäker på. Jag hade Stephanie Venier som ett alternativ där. Det ville jag ha sagt så här on record. Ja, men det, ifall det faller väl ut. Men jag fick inte byta eftersom Hans har ju drivit reglerna till absurdum här. Så nu kan man inte göra någonting längre. Nej, och det roliga är att Hans på riktigt kommer lämna in sin rad 5 minuter innan racen är. För han tycker att det är så man gör. Så kan man inte göra som Vada med Ryssland och liksom lämna Hans utanför det här för all framtid. Han får tävla utan flagg. Han får tävla utan flagga helt enkelt. Nej, men det är spännande där. En fråga jag har till Frida då. Det handlar om Lara Got Berami som var den här jättestjärnan någonstans men faller tillbaka. Vad tror du det beror på? Oj. Det var en svår fråga. Nej, men så, jag vet, det är svårt att säga så. Jag kan inte riktigt... kommer inte ihåg exakt när det var. Var det en skada som gjorde i början? 17. Var det så? 17. Ja, 17. Ja. Mellan åken i kombin. Ja, så var det, ja. Precis. Nej, men det kan väl vara någon sån. Alltså, ta sig tillbaka från skada. Och, jag menar, hon har ju presterat och varit på topp och vunnit det mesta. Så, vad det beror på, om det är en motivationsfråga eller liksom så. Det, hon, när man träffar henne så tycker hon att det är väldigt kul att åka och hon är ju laddad. Liksom. Så jag kan inte riktigt svara på den, men jag tror hon är ju en sån här som dyker upp ibland. Mm. Så att, jag tror inte att det kan vara helt fel. Men jag tänker, hon kör ju att det är nu det händer. Men tänkte du som ändå har varit på Toren, tänkte säga, hon kör ju också eget lag, väl, fortsatt. Nej. Jag tror inte hon gör det längre. Jag tror att hon... Ja. Jag tror hon har inte pappa med sig. Ja, pappan brukar vara med. Men jag tror hon monterar ner det, för hennes personliga presskontakt då har ju gått in och jobbat för FIS laget nu. Julia Candiago var ju hennes personliga presskvinna tidigare. För det måste ju annars vara tung, tänker jag. Alltså, från att liksom varit superbejublad till att nu liksom inte nå upp i närheten av den nivån hon har varit på. Mm. Är man då ensam i det laget? Det är inte så bra stimmung. Nej. Men man ska också säga det att Lara Got har ju också ett liv utanför som är väldigt mycket sus och dus. Hon är ju tillsammans då med en landslagsspelare i fotboll i Schweiz, så de är ju ett såhär riktigt kändispar. Så de har ju ganska mycket attention och uppmärksamhet runt omkring sig som kanske inte är helt lätt att hantera heller. Så att till när det inte går jättebra. Så. All right, vi rullar vidare med våran lista och jag gillar ju... Nej, tillbaka till Super G. Frida måste ju få försvara sin... Etta. Nej, den tycker jag den är rimlig. Det är ju liksom hemmaseger, on fire. Och hon sen har börjat bra också. Ja, du menar, vad ska jag försvara? Nej, men berätta, motivera. Ja, okej. Okay. Men det är så jag tänker att hon är liksom på G, hon är het och sen är hon på hemmaplan. Så hon drar till med en hemmaseger. Sen Schifrin... Schifrin. Och sen tror jag att backen. Alltså, backen är ju, passar ju Schifrin. Sen tror jag ju Venier. Och sen Rebensburg. De har ju varit med nu i toppen. Och därför tänkte jag att de kommer nog fortsätta rida på den vågen lite. Men sen Gisin där lite. Hon har bra resultat från St. Moritz. Så därför plocka in henne. Och har ju gått bra i inledningen av säsongen. Hade något sämre nu i helgen. Men är bra form. Ja, hon är liksom uppåt gående. Det är imponerande. Hon tävlar fasken i alla discipliner. Ja, hon är nästan den enda som är konkurrenskraftig i alla delar. Varje helg, hela vintern kommer hon. Tronföljaren till eventuellt totalkupp på sikt, kanske. Ja. För de som värderar totalkuppen så är det här liksom en imponerande namn. Måste jag. Men att ni bommar Worley och Bignone, det oroar mig en del alltså. Det blir fattigt på poängsidan för facit igen. Alltså. Hade man tippat Worley, då hade man måste tippa Dannevitt som etta. Och den vill jag inte gärna lägga på Ida.
Nej, men alltså Rebensburg kommer vinna. Det är liksom ingen snack om saken. Soter kommer på pall och Schifrin också på pall. Schmid, Hofer och Pushner är ju, har ju gått jättebra. Och jag har en känsla av att Österrike, de är i en bra flow nu, landslaget där. Mm. Så att där är det bara att kopiera. 50 poäng tror jag ligger där på. Och du har som alltid med Vignone så fort det är feta portar. Självklart, hon är där. Ska vi kolla då nästa del som vi skulle tippa, och det var ju slalom herrar. Och här du är Fjäll som är offensiv vad gäller svenska framgångar. Och då ska jag som en bara berätta vad som hände. Jag tippade ju då André utanför topp 5 i Levi. Det stod inte väl ut. Han kom i topp 5 och André var på mig och tyckte att jag tippar dåligt. Så nu har jag satt honom på fjärde plats. Så nu är upp till André att leverera. Krille Jakobsen, bra i branta hang. Det är brant i Frankrike, i Val d'Isère. Så jag tror att Krille har riktigt, riktigt goda chanser att ta sig upp på pallen. Och så har det ju HK har börjat säsongen bra, bra form, åker bra i den där backen, och så har vi hemmahoppet Clément Noël. Där har ni motiveringen. Vad säger du, Tommy? Varför hamnar du där du hamnar? Det här var nästan lite tråkigt att tippa som jag gjorde här. Det kändes lite, jag gillar att utmana. Det här var inte så mycket utmaning om mig. Jag tycker Dave Riding såg jävligt vass ut i Levi. Vad kul att se, han kommer inte hela vägen fram. Jag tror att Noël vinner på hemmaplan. Kristoffersen, bra, kommer vara svårt där. Myhrer kommer leverera som vanligt, för att säga om att är tillbaka topp 5. Krille är ju sexa då på min tippning. Då. Mm. Men jag vill inte tippa Krille riktigt, utan jag vill att han ska stabilisera sig. Jag vill att han ska fortsätta åka på de 70% han gjorde i Levi och bli sexa, sjua igen och ta sig in och sakta men säkert etablera sig. Jag vet att han skulle kunna vara högst upp på varje tävling. Han har den kapaciteten, men jag tror att det är bra. Ta det lugnt. Blir sexan, det är helt okej. Det är en bra kamning av Boden-egot. När facit har Krille på pallen och Tommy bara, nej, han får vara där bak. Ja. 70%. Ja, men... Frida, motivera din topp 5. Ja, men precis. Jag måste väl säga lite också, tråkig kände jag när jag skickade in den här. Men jag tror att liksom, Henrik och Daniel Juhl, de är ju väldigt så här, tekniska och åker oftast bra när det är tufft. Så de två tänkte jag där uppe, och Kristoffer Söndra vassaste strået. Sen André, tycker jag, han har väl några fina resultat från Val d'Isère tidigare. Så han är ju en stark trea. Och sen Noël då hemma, hoppet, och Ramon, lång men oftast stabil. Men jag var ju lite så här, skulle egentligen välja in en österrikare, men det blev de här fem. Och vem skulle man plocka in egentligen nu? Det känns inte som att det finns någon gillare. Nej, men vet du vad jag tänkte? Nu säger jag, tror Hirschbühel. Österrike sponsrar också i första. Så. Men jag tror Matt har en bra chans här faktiskt. Om jag skulle ta någon, så jag har ju tagit honom, men han kommer vara stabil där och rossarna kommer gå bra på hemmaplan där i Frank. Mm. Ska sägas också, vi hade ju en tävling förra veckan på Instagram. Ja. Så vi gratulerar Josefin som hade 15 poäng, vilket var mer än tyvärr oss i studion. Är det sant? Ja, 15 poäng. Det var ganska blygsamt, men det räckte ju, för vi hade ju 10 som mest, så att vi säger grattis. Bra. På posten. Ja. Har vi några grejer den här veckan som ska delas ut? Givetvis har vi veckopriser även denna vecka i Tippa toppen. Och den här veckan så kan du, förutom landslagsmössor, 2 till antalet, dessutom skickar vi med klimatkompensering från Vattenfall och det fina priset att ni kan vinna Felix Monsén och Alexander Kölls signerade fartdräkt från Lake Louise-tävlingen i fjol, då Felix gick en riktigt tight linje. Och vill ni se bild på den här så kommer den här. Den här kan ni alltså vinna, men då måste ni tippa toppen. Och det är alltså herrarnas slalom i Val d'Isère som vi vill att ni ska tippa på. Och undrar ni, vart ska jag då egentligen lägga min rad någonstans? Ja, det gör ni här i vårt Instagram-flöde. Så in där, tippa alltså plats 1-5 samt marginalen mellan, vinnarmarginalen mellan 1 och 2. Och tagga också en kompis, vem du vill dela mössan med. Sen på måndag så är det dags att lansera Tippa toppen hemsidan. Den är också på allvar då, kan vara med och tävla med oss. Och kanske ni undrar, vad är egentligen totalpriset? Jo, det är det här. En resa till Cortina ligger i potten. För två. Världskuppfinalen. Cortina är briljant. Kommer också vara VM där 2021. Får man kanske ett handslag med Tommy? OS 2026, det får man definitivt. Ja, stort. Det, jag
kasta in i potten. Vad är det för handslag vi har missat nu? Eller bara träffa Tommy. Ja, det blir stort. Ja, tänk att ni får träffa Tommy om vi inte i Cortina. Det är värt att... Före det så ser ni mig på gatorna av Boden under julledighet. Ja, men det går inte i priset. Nej. Boden är helt optional att åka dit. Precis. Där har vi det. Du måste älska att tippa toppen. Ja, du måste älska att vinna. Det är det det handlar om. Älska pressen. Cortina, åka dit. Det är så det är.